Work Bite. Get your bite on. Kevan här från Fightplay TV står här med Kisebergssonen, Malmöpågen, Marcus Öberg. Läget, Macke? Det är bra, tack. Själv? Det är bra. Hur har träningen gått nu för den här matchen? Artur Kyschenko, kanske din svåraste match hittills i karriären? Ja, det kan nog stämma. Jo, träningen har varit bra. Mycket hård träning, mycket teknikträning och det har funkat. Mm. Så nu är man sugen på att få utlopp av det i ringen. Vem har du med dig nu i hörnan imorgon? Det är Marius Dendarski och Larry Lindvall. Rasmus Svensson är med VM-truppen i Thailand, så han kunde tyvärr inte vara med här. Men hur det rykten är att de hade en jävla massa malmöiter. Stämmer det? Nej, de ska göra kaos alltså. De ska göra kaos alltså. Vems tunga ska klippas? Det är så här Kyschenkos. Precis. Vad tycker du om den här grejen med laserturken och grejer? Jag vet inte. Lite överspelat kan man. Och till slut, det har blivit det har blivit mycket liv över en viss kille när det gäller den här galan. Har du någon gissning på vem jag menar nu? vad tycker du om det? Jag menar, det är ju han är ju en fighter, men också en artist, en showman. Vad tycker du om hans grej? Nej, jag vet inte. Det är väl lite blandade känslor. Det är väl mycket showbusiness där också. Det är klart det är kul för publiken, men jag föredrar lite mer tekniska underhållande fighter. Teknisk underhållande fight. Vad bjuder du på imorgon då? Vem vinner? Konstig fråga kanske. Hur vinner du om det är du som vinner? Och varför? Jag vinner. Absolut. Det blir en tuff match. Jag har förberett mig bra och jag vinner för att det är min tur nu. Min tur att vinna. Vinden har inte vänt. Hans tur att vinna. Vinden har inte vänt. Lycka till, Max.